Alltså absolut att det blir mer hångel, absolut. Hans, min, absolut. Ja, det blir hångel, absolut. Vi hör av oss. Vill du också hångla? Ring mig. Här, ta mitt visitkort kanske. Om du är ensam ikväll. Det var topp tre bästa detta faktiskt. Men det räcker, brorsan. Låt han åtminstone komma hem och normalt liv den här karl, brorsan. Vad är det? Annars är det så jävla grinig för dig. Du tycker inte om henne, vilket du sa, men okej. Okay. De här två, de kommer göra cage fight. Det är Sandra, jag är här med Behrouz Badre. Vi ska titta på Bachelor in Paradise. Där folk de vevar och de skämmer ut sig. Och sen så kommer allting att bli paj. Shit, alltså vilken... Hur gjorde du den där sista? Ja, det där är bra grejer. Det där alltså. Jag borde ta betalt det där, vi kan göra exit på den. Ja, jag köper biljetter nu innan det är slutsålt. På operan eller något. Mina damer och herrar, det är söndag. Och förmodligen sitter du där hemma. Klockan är 16.00 plus minus. Och du tänker, äntligen ska jag få skratta med den tjocka killen och hans roliga kompis. Och den tiden är kommen igen. Ska jag tro att du ska säga att här, du kanske är bakis. Lala, för vi har olika målgrupper du. Du pratar till de som har festat. Jag pratar till de som kommer från sin yogaklass. Som har fastnat. Som har druckit te. Du pratar till de som kommer från festen. Du pratar till de som ska till jobbet. Exakt. Men jag vill bara så här, lite snabbt, för jag vill kolla i min statistik. Och då jag kollar statistik. Alla som kollar, de prenumererar inte. Jag vill bara ha det sagt. Tryck på prenumerationen. Vi är här på lördag. Vi är här på söndagar. Vi är här 7 dagar i veckan för er skull. Det är sjukt. Men jag vill också säga, förra veckans video där vi mordhotade till oss lite likes, vi fick 6500 likes. Om vi inte får 7000 likes, då jag kommer bli ledsen. Inte arg. Ja. Inte frustrerad. Inte aggressiv. Nej. Jag kommer bli ledsen. Ja, besviken. Nej, inte besviken. Ja. Sårad. Ja. Du kör det där kortet. Jag känner mig ensam. Ja. Övergiven. Jag har ett stort hål i mitt bröst. Och jag försöker fylla det med likes och subscribers. Och men det blir inte att du bara vill ha mer och mer? Nej. Jo, ge mig mer. Ja, och sen när det är slut ännu mer. Så jag bara, kan vi få kanske 10 000 likes? Ja, alltså, folk måste det var länge förstå. Sen. Folk måste förstå, de här arbetstiderna vi jobbar på. Ja. Vi jobbar innan arbetstid, under arbetstid, efter arbetstid. Alltså, och socialtjänsten hade sparkat upp den här dörren. De hade tagit ut oss direkt. De hade kört oss till barnen hemma. Så de bara, det är orimligt. 100%. Och sen också, det finns olika sorters missbruk. Det finns missbruk av så här, likes och kommentarer. Sen finns också heroin. Ja. Är det bättre att jag ska skjuta heroin? Nej, faktiskt. Så bättre tryck på like. Jag ber dig ge en like så att jag ska skjuta heroin. Det vore väldigt tråkigt. Men, nog om mitt missbruk och bekräftelsebehov. Bachelor in Paradise. Ja. Jättekonstigt program där, jag ska inte ljuga. Jag tyckte det var nice förra avsnittet. Alltså. Vilken habrovink. Och det var så jävla otippat att Lloyd tog Simon och skickade de andra i pension. Ja, stackars tjej, hon kom in, rappade och åkte ut. Ja, men också Melissa. Alltså Melissa, hon blev för bakom ljuset i ett helt program, sen skickade de henne. Och han, Timbuktu. Jani, Timbuktu versus Henke Larsson. Han, alltså, hans utläggbrorsan. Alltså, jag vet inte vem som köper de här. Alltså, vet du vad jag tycker är sjukt? Samma sekund som Melissa åkte ut, jag glömde att hon ens är med i programmet. Ja, men hon var för snäll för det här. Ja. Men jag gillade lite premisserna hon åkte ut på. För att hon var liksom sårad hela vägen och sen kanske skulle rädda det. Och sen så han gav ju rosen till Isabelle. Ja. Och bara det till en annan speciell tjej så valde han inte henne. Och på det blev hon hemskickad. Alltså, Berra kommer starta en hashtag. Låt Melissa stanna. Ny hashtag. Backa Melissa. Backa Melissa. Backa Melissa. Men alltså så här, det här programmet är bara just nu en transportsträcka till en explosion. Och de kommer ju antagligen skicka in flera personer som kommer göra nya habrovinkel. Ja. Så när någon tror att de hittat in den rätta, då kommer det komma någon som kommer få dem på andra tankar. Och vill ni se mer Bachelor in Paradise så finns det en länk till TV4 Play högst upp i beskrivningen. Där det finns mycket mer som händer som vi inte tar med. Och med det sagt så ska vi sluta prata. Vi kommer som vanligt prata väldigt mycket i video. Vi trycker på play. För det jag kan säga är att det första som kommer hända nu är att det är lite som Gevalia. Gevalia, ja, oväntat besök. Oväntat besök. Oj! Vad är det som kommer att hända nu? Jag tänkte hämta dig här, så tänkte jag stå och hålla dig i handen. Ja, men jag är så pirrig, så att, ingen tjej. Du får gärna komma in killar eller män. Jag känns spänt eftersom killarna har sett lite hjärnspöken i huvudet på mig. Kommer in andra killar så tror väl de att Matilda eventuellt skulle byta ut mig.
Hallå, vad fint! Välkommen! Han är tillbaka! Bror. Stockholms svar på Bane ifrån Batman. Nej, alltså... Angelo, han måste ha så här, vet du det? Klippkort. Man kan ha månadskort, sen kan man ha klippkort. Ja, han är guldmedlem. Ja, han är guldmedlem. Han är hedersmedlem. Ja, hedersmedlem. Men det finns de som inte vet, så är ju Angelo en person som har varit med i både True Love, Bachelor och nu Bachelor in Paradise. Shuno har ingen jobb eller? Jo, men alltså jag tror bara att han är, jag vet inte, han kanske äger 30% av produktionen. Han glider in så här själv på bananskar. Alltså han kanske är så här 50% programledare, 50% deltagare. Jag hoppas han får en bra betalt i alla fall. Men det vi vet med han, det är att när han kommer in, saker uppstår. Ja, saker uppstår. Alltså det blir kaos. Men jag tycker så här, han är uppfriskande. Ja, jag älskar att han är här. Han är rolig och det händer alltid grejer. Och jag tror inte han är här för en skön semester. Nej. Han är här. Han är en sån här kille, jag hade inte presenterat han för min flickvän. Nej. Han kommer sno henne ifrån mig. Det är hans aura. Mr. Stiljörg Eirifik. Jag blir arg. Jag håller med om att han har lite så här, han har lite mörk whiskyröst. Ja. Nej, han osar gå på avslut när han pratar med honom. Ni kommer fatta. För er som inte vet, ni kommer han förstå. Han osar romantiskt. Ja. Tack så mycket. Tjena allihopa. Jag heter Angelo och jag var med i Julias säsong. Vad skulle du säga att jag var? Jag säger det, men jag undrar blickarna direkt. Min resa i Bachelorette gick bra tycker jag, men det gick inte hela vägen då. Jag är så glad att du kom hit och att jag fick lära känna dig. Förhoppningsvis så hoppas jag att folk minns mig som en väldigt glad person. Jag är besviken för er, för att ni hade kunnat komma till oss. Charmig liksom, alltså varm, ärlig. Man kan inte läsa den där killen alltså. Nej. Han är lite liksom serial killer vibes alltså. Ja, faktiskt. Ödmjuk. Är ni oroliga eller? När vi får en single date, då kommer det hända grejer. Oh, man. Så jag skulle beskriva mig själv i alla fall. Absolut. Han är inte delägare i den här produktionen. De beskriver mig inte det gjort. Eko. Alltså, fan vad de gjorde en riktig boomerang i hans arsle. Alltså, vilken presentation. Men jag är glad att han är här. Jag är jätteglad. Jag gillar Angelo. Det är det bästa som kunde hända det här programmet. Det är det bästa som har hänt oss. 100%. Låt festen börja. Vi hade ju lite tjafs där i vår säsong. Och det var ju Pontus och Kristoffer som jag inte kom överens med. Men jag menar, jag har... Pontus på Instagram, vi likar varandras bilder, alltså det är förbi. Så det finns liksom inget agg mot varandra idag. Mitt fokus kommer ligga på att hitta rätt person med rätt energi. Jag hoppas att den här tjejen finns där inne och att vi fastnar för varandra och har kul och njuter av den här resan. Nu kör vi, relax. Alltså vet du vad det känns som? Den här killen, det här är alltså en tredje som jag känner till, reality tv inhopp. Mm. Alltså det känns som att det är liksom en seasoned veteran. Mm. Förstår, en rutinerad. Ja. Den här killen, han kommer inte slösa någon tid. Nej. Alltså han vet hur det här går till. Mm. Han vet, de här andra, de står och väntar på att den andra ska gå och märka på en tjej. Nej. Jag tror han här, han kommer hämta grävskopan och bara så börja. Ja, han kommer så här lura folk. Han kommer bara, men du Anton, kan du gå och hämta lite vatten? Under tiden han är borta, då han har hämtat allting och tagit det. Han är sån här, du vet när man gick på så här charterresor, Rhodos, Ayanapa, då det fanns alltid någon som, det var några som var lite färska och skulle sälja biljetter till en båt. Och han toppsäljare. Sen det fanns häftigen, han gjorde trycksparkar på honom, han bara rrrr, alla ska med, alla, folk hade ingen val. De bara, nej, okej. Okay. Han är sån där, alla följer med honom. Jena, det känner man igen. Fattig. Äntligen. Jag är asglad att Angelo är här, det är ett bekant ansikte. Jag och Angelo har ju träffats i Stockholm ett par gånger, mest ute, så att det är inget mer. Så ingenting har hänt, så att jag är jättepeppad att se honom. Tjena, hej! När jag kliver in i huset så känner jag bara så här, nice. Hej, Bella! Så här finns det mycket att välja på. Angelo, Simon, Angelo. Hej, välkommen! Ja. Hej, Simon, hej! Ja, ni är snyggare i verkligheten kan man säga. Varför är du blyg? Du är inte den som är den. Lägg av. Men en kram. Välkomstkram. Nu får ni sluta. Alla har kramat honom. Alla har kramat honom. Du kommer åka i poolen. Jag tror att jag är nyfiken på Angelo för att han är snygg.
Så ytlig är jag, men min typ. Alltså jag tror Simone, hon börjar också sakta men säkert att... Alltså det är pirater. Okej, pirater, när de var på havet, back in the day, seglade och sånt. Berätta för mig. När de var på havet för länge, till slut, de började tycka att deras seglarkollegor var snygga. För att de hade inte sett någon annan på så länge. Jag började bli orolig att vem som helst kan vandra in här. Och hon hade bara, men han är snygg. Just för att hon har inte fått till det med någon. Du menar hon har varit på öken utan att dricka vatten? Exakt! För och här kommer in en skön gallon Fiji water. Ja, gallon Fiji water. jag fattar vad du menar. Alltså, jag måste ändå säga Angelo, alltså, av killarna hittills. Jag tycker han är den som ändå osar mest vibe. Ja, men du är också partis för han har det håret. Ja, men han gillar hans vibe alltså. Han har bra skägg, bra hårfärg. Gillar har du det. Investerat här eller? Använd bara kodkyl. Nej, men jag tycker han har så här, de andra känns lite så här mjäkiga. Ja, bro. Han känns som att han är så här, han kan krossa lite hjärta men bara romantisk och snäll. Alltså, jag vet inte, han har det här, bro. Den här spetsen i sig. Alltså tänk dig Oscar, som är med Elin. Oscar, han är lite föl. Oscar, han är så han gråter mycket. Vilket är, jag gråter också mycket. Jag menar inte att det är fel. Jag menar bara att Angelo kommer komma in och svea sin dachri i hans panna. Ja, exakt. Och han kommer säga tack, tack, tack och bara ledsen. Ja. Alltså, ja. Det är bra att han är här, men jag är oroad för alla andra. Ja, men de andra är som runda knivar. Alltså, såhär, då, spetsen är så. Och han är... Spjut, bror. Han är Sparta. Och det, alltså, jag måste också bara Simon, det du sa. Jag tycker hon också är lite... Är hon inte lite gnällig? Jo. Alltså, såhär, kom igen nu. Alltså, hon snigger i verkligheten. Alltså, hon har... alltså, hon börjar osa lite såhär. Du vet, det fanns alltid på... När man skulle spela... När man typ gick på... Det fanns idrottsanläggning på Ekerö. Man skulle åka allmänhetens åkning, säger vi. Det var alltid en vaktmästare. Varje gång man kom, han bara... Jag skulle låsa upp någon dörr, hon osade lite vaktmästar-aura. Njut lite, var lite glad. Det kommer in killar, folk går runt i bar överkropp, flexar deras magrutor. Njut lite. Nej, men jag tror hon är bitter för att hon vill också. Det förstår jag. Jo, men om hon är bitter, hon kommer inte få hänga lite mer. Nej, då bättre åka hem. Ja, men hon är för, jag tycker hon är lite för avståndstagen och lite butter. Ja. Nu vill jag att hon skärper sig. Hör du det? Skärp dig! Kom in i matchen. Men sen har jag ett brev också. Den som ska få gå på dejt då är, eller den som får välja, är Angelo. Han bara, jag är här och vems flickvän ska jag ta? Han bara, och jag väljer alla. kom. Nej, hörru, alltså, det är ju vad som kommer hända nu. Vadå? Han kommer antingen ta Isabelle, som har satt kedjor på den där... Mikko, Henke Larsson. Exakt, Henke Larsson. Och då kanske Henke Larsson också kommer få veta hur det är när folk snubblar i varandras munnar under grottor och grejer. Och jag tror också att Matilda kan vara Det är de två han kommer välja mellan. Jag hoppas han inte tar Matilda. För jag vill se vad som händer med Isabelle. Jag tror Isabelle är redo att göra så här... Ping! Henke Larsson, om läget kommer. Jag hoppas ju självklart att Angelo väljer mig till dejt. Självklart hade jag velat ha dejten med Angelo. Det hade varit jättekul. Bitch be hot! Alltså den jag väljer är... Här kommer ta Matilda, fan. Matilda? Fan! Han skulle ha tagit Isabelle. Jag hade velat ha soppa. Oj, kom på frågan. Nej, men vi har haft kontakt lite tidigare. Ja. Så. Jag tror absolut att det kanske kan finnas någonting mer. Jag kommer inte hålla tillbaka om jag känner någonting för Angelo. Vem är det som ska? Matilda också, hon har vandrat för länge i öken. Men Matilda, hon står med Carl. Och Carl, han är ju inte den festligaste killen. Nej. Men Matilda är väldigt festlig. Ja, men du ser Carl. Han innerst inne, jag vet inte om folk ser den här bilden, men innerst inne så har han ju alltså myrkrig. Alltså det står ner i hans kropp. Ja, men han vet exakt vad som kommer, hur det här kommer utspela sig. Exakt. Alltså redan nu vet han hur det kommer utspela sig. Men ändå har han inte han kommer inte säga någonting. Nej. Han kommer göra high five med Angelo, ha kul. Sen han kommer ge, vill du behöver det någonting? Absolut. Så han kommer hypa dem och sen så kommer han sitta lite förkrossad. Asså? Carl! Carl, my man, Carl! Vad lite sur du är. Äntligen kommer in här till paradis idag och det första han gör är ju att bjuda ut Matilda på dig. Det är klart man är besviken. Det kan drabba vem som helst att någon kommer in och tar Damatris med. Carl och Matilda är ett par idag, det kommer inte stoppa mig. För att min taktik är egentligen att bara mingla runt med alla. Så efter dejten med Matilda så kommer jag bara
gå en efter en liksom. Herregud, alltså folk får slappna av lite, känner jag. Jag kommer bara gå en efter en. Det är som man letar efter någon i skogen, du vet. Man lämnar inget område osökt. Men den här killen, han är den första i det här programmet som har fattat hur man ska göra. Ja, tack gode gud. De andra, de är inne i tre kvart. De bara, jag såg han först! Man bara, käften också. Fan vad nöjd. Är det tequila det där, eller? Oj, vad nöjd. Okej. Nu har det pausat så mycket här, men de här två och tre flaskor tequila och en bädd. Ja, Mokal ville skära. Det är vad jag kan säga. Den här produktionen, det är inte deras första dom. Det är det som gudarna vet. Oj, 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 oj. Kommer spåra här alltså. Åh, jävlar. Ja, det här är tequila. Det här är tequila. Det är riktigt bra grejer. Satan. Ser du det olika? Men tequila date. Ja, det är spännande det här. Jag är ingen tequila tjej, men jag är i Mexiko så får väl ta detta med en nypa salt. Oj, det var lite catchy. Men ska vi bara börja med en liten då? Ja, väl, låt oss prova. Vad fint. Ja, kör vi då. Oj, oj, tack. Jag ska nog se till att ha en kul kväll här, alltså. Okej, okay, kör. Ja. Och Angelo, han vet precis vad han gör. Ah, nej, det bara, tack. Det är hans första tequila-provning. Nej. Alltså jag dricker ju inte alkohol, men det var skitnice att få prova på olika sorters tequila. Alltså, det är nice att få uppleva någonting tillsammans för första gången. Berätta lite vad som har hänt i huset då. Alltså jag vet ju ingenting typ. Alltså, vi har haft lite rosa meny. Och där är det ganska tydligt så här. Folk vill ju vara här och liksom... slippa oro över att man liksom kanske eventuellt blir hemskickad. Ja, jag fattar. Ja. Så det har ju bildats par. Ja, okej. Och det är väl kanske lite väl så här, taktikigt egentligen. Men jag har ju också sagt att så här, jag är inte en person som direkt kan känna så här, nu är jag kär. Alltså, Nej, det tar tid för det, eller? Det kan ta lite tid. Och framförallt, alltså, ja, för det är också för att jag vill känna typ att man inte bara stressar på någonting. Jag är ju absolut här för att också hitta kärleken och ha någon fin resa där man lär känna varandra. Men jag tycker väl att man kan inte göra det om man inte liksom vågar öppna upp sig på fler. Alltså först och främst, jag gillar Matilda. Mm. Matilda, hon är klok och hon är bra. Mm. Men det hon också gör här just nu... Det är att berätta för Angelo att dörren är öppen. Det är bara att kliva rätt in. Ja. Alltså, Carl, han kan vänta. Ja, nej, alltså hon, alltså det, jag får verkligen den där känslan. Ja. Och att hon berättar ändå att så här, de andra är lite så här. Ja. Men det är inte jag. Ja. För jag tycker si och så. Och Angelo, han är inte heller dummare. Han fyller också i hennes meningar. Ja. Ja, så till slut, de blir perfect match. Ja. Nej, han vet exakt vad han kommer. Vi vet ju vad det här kommer sluta med. Ja, det kommer ha kuckelimuck. De här kommer ha kuckelimuck. Ja. Och de kommer ju garanterat hångla. 100%. Och ja, Carl, jag vet inte fan vad han kommer göra. Alltså. Precis, man måste se vart man har mest kemi. Alltså. Exakt. Det är inte konstigt med det. Både jag och Matilda öppnar upp oss för varandra och jag känner väl att det finns mer att utforska där. Jag skulle absolut säga att jag gillar Matilda. Absolut. Men dras du mer till blonda killar eller? Ja, men utseendemässigt. Alltså så här, ja, då dras nog till lite både och. Ta alltså, dark and handsome eller blonda. Det är mycket personlighet. Så att, ja, det är bra. Men det yttre har du, så att det... Ja, tack detsamma. Det kan jag håller med. Alltså utsida är... Alltså, alla kan vara snygga. Han skiftar väldigt snabbt från skratt till allvarlig. Han bara, tack detsamma. Jag håller med. Jag är ju så jag vet inte vart han är på. Nej, men han fick ju en skön komplimang. Ah, ja, nej, det är klart det. När du får en sån där, jag tror att han blir allvarlig för att han, nu vet han att... Han har stängt boxen och låst nyckeln. Ah. Och då han bara, men absolut, men du, värderingen är viktig. Ja, men du ska hångläsa det, det är skitbra. Nu, han vet att kusten är klar. Ah, ja. Han har fått grönt ljus av henne. Och han bara, tack detsamma. Det vill säga, jag gjorde också ett grönt ljus till dig. Ja. Så att allt det andra nu, det är bara alltså, spel för gallerier. Ja, transportsträcka. De ska köra ut kamerabatteriet tills det är slut. Sen när kameran är död, då vet de vad de ska göra. Så är det ju. Men jag tycker att har man ett liksom, fin insida så blir man jävligt attraktiv. Alltså 100%. Alltså. Jag skulle väl säga att utseendemässigt så är Angelo absolut någonting jag dras till. Han är väldigt fin att titta på. Ska vi ta en till shot? Jag vet knappt om jag vågar. Jag skulle ju absolut inte tacka nej till en kyss av Angela. Han är ju väldigt, väldigt härlig. Så att blir det så blir det säkert jättehärligt. Oh, där va? Tryck i den. Satan. Nu ångrar jag fortfarande inte att du valde mig på dig. Nej, det är verkligen inte.
Alltså, det här var ju överförväntat ändå. Ey, det är ju gått 3 dagar alltså. Är hon strandad här? Vad händer? Jag tror att idag har blivit till natt. Shit, vad länge de har suttit här. De har suttit 8 timmar och snackat om grejer. Vad nice. Okej, men och de sitter på kvällskvisten också så här. Ja, ah, nej. Nej, alltså det här är så upplagt för hungermångel. Jag har haft jättekul. Maxat med tequila och sen. Men är det något du kan göra hemma? Alltså typ, om du ska göra någonting med din partner hemma. Kan du ha en tequila-provning hemma? Nej, alltså det är inte det första man tänker på, eller hur? Okej, om du tar någon på dejt hemma då, vad gör du då? Alltså jag gillar ju att man kan snacka, alltså connecta med personen. Så jag skulle säga att... Han bara, jag gillar att man kan snacka, helst om djupa saker, universum och sådana här. Hon bara, nej, och ekonomi. Och han kommer bara kasta upp sådana här grejer som hon och så jag är inte så sexuell av mig, jag gillar inte sånt där. Alltså, helst inte första dejten. Nej, jag tror Angelo har svart bälte i och säger det du vill höra. Man märker att han... vet exakt vad han håller på med. Han är så duktig på det han gör. Han är skicklig. Skicklig. Well played. Well played. Date, middag. Och man kan lära känna varandra. Men det här kommer man ju minnas. Det här är en date jag absolut kommer ta med mig. Jag trodde verkligen inte att när jag vaknade upp i morse att jag skulle få gå ut på date, att Angelo skulle komma in. Han är väldigt, väldigt jordnära. Han är väldigt mysig. Han har en trygghet som man känner sig så lugn med honom. Det är jävligt mysigt med vågorna. Väldigt mysigt. Väldigt trevligt sällskap också. Jag är nöjd. Han är samma fan. Alltså det hon säger är, kan du hångla med mig? Vad fuck väntar du på? Nej, men nu måste han bevisa. Han måste omsätta sin skicklighet i någonting. För han har gjort hela den här ceremonin. Ja, gjort allt förarbetet. Nu är det bara det roliga kvar. Och nu måste han ju förstå vad det här innebär. Oh. Oj! Nej, men gud, shit, vad nice. Oh, här. Bror, om inte den här romantiska eldshowen genererar hångel, då vill du kört på oss alla. Om de här killarna som kastar eld på sina ansikten inte ska rädda det här, då vet jag fan. Alltså nu, det här är tecken. Ja. De kommer göra såna eld och skriva sig kiss och grejer i sanden. Det här blir bara bättre och bättre. Vad är det som händer? Maxa. Jävlar. Det här är helt sinnessjukt. Alltså eldshowen var också jävligt oväntad. Alltså, vi bara satt där och hade en hel jävla show för oss själva. Aldrig upplevt något liknande tidigare. Men vi bara njöt alltså. Det var nice. Hej! Det här får vi bara skåla för. Ja, fan skål. För livets dejt. Alltså, vilken jävla dag jag haft ändå, eller hur? Jättebra. Vet du vad det här är? Vadå? Det här är det här stela ögonblicket när båda vill hångla. Ja, men vänta på att den andra ska ta steget. Och de ligger så här och bara, men... Och de kollar i varandras munnar och sen bara, men skål då. Eller vad det är... Brorsan, nu det är bara... Det är bättre att han säger så här, är det okej om jag får kyssa dig? Ja, eller bara gå in för det, för hon kommer vara mottaglig. Ja, men åtminstone säger det bara. Om det är lite stelt, så är jag bara så här. Fan, måste bara fråga, är det okej om jag får kyssa dig? Jag vill att göra det hela dagen. Men jag tror inte tjejer gillar att man gör det. Tjejer, kan ni kommentera det nere? Ja, vill ni att en kille, om ni är på date mate, det är en skön vibe, att han ska fråga, ursäktas mig, pause in the date. Jag undrar... Ursäkta, jag har en fråga. Kan du snälla göra hånglar? Är det min tung? Kan du komma till din tung? Kanske så, eller om det är okej, jag vill fråga. För det är bra med samtycke, det supportar jag. Men jag tror också att man vet om det finns mode eller inte. Jo, men det är klart att det är bäst att det sker naturligt. Men jag menar bara om det är stelt och båda vet inte, kan vi hångla? Då är det väl bättre att han säger så här, vet du vad? Jag måste bara fråga. Ja, men jag tror att vissa tjejer kan bara säga att han ska vara man och bara gå in för det. Han ska vara man, okej. Men vad tycker ni tjejer? Kommentera det. Kommentera. Jag har svårt att säga. Att det liksom vi kan toppa detta. Okej. Du hörde hon upp det? Ja. Jag har svårt att se hur vi ska toppa det här. Undrar vad ni skulle kunna göra? Hur skulle vi kunna toppa? Kanske om vi... Jag vet inte. Vi har druckit tequila. Vi har stranden för oss själva. Idioterna kastar eld och sådär. Hur ska vi toppa det här? Jag har ingen aning. Om du har något förslag, säg till. Har du förslag? Ja. Och lägg till också att det finns bara du och jag här. Ingenting annat. Lägg till någonting. Skål. Skål. Och det är det här jag menar med Angelo. Brorsa, han har varit här i 16 minuter.
Och han har redan börjat gjort hångelmångel. Ja, ja, ja. De andra killarna har varit här i 10 dagar. Ja, exakt. Och de har börjat hålla hand sakta men säkert. Ja, sakta men säkert. Han jobbar helt annat tempo än de andra. Nej. Det här, han är sån här, du vet när man, de bästa säljarna, de har höga, de som rycker lut. De rycker mest lut, för de gör så här, vet du det, uteslutningsmetod. Ja, de ringer 100. De ringer 100 samtal, de har 10, de ger ett avslut. De andra, de ringer 10 samtal, de får inget avslut. Livets date, eller dumme date, eller? Det pirrar till lite här och där när jag hånglar med Angela. Han är väldigt, väldigt bra kyssar också. Så att det här var ju verkligen bara första dejten. Och går det så här bra? Jag menar, vem vet hur detta kommer att sluta? Alltså, vi dras till varandra. Så att, absolut att det blir mer hångel. Absolut. Absolut. Och inte bara med henne, kanske med någon annan också om någon vill. Och jag gillar också så här, hans, min, absolut. Ja, det blir hångel, absolut. Ja, vi hör av oss. Vill du också hångla? Ring mig. Här, ta mitt visitkort kanske. Om du är ensam ikväll, bråkat med grabben, du känner dig lite besviken, ring mig, jag kommer direkt. Vi säger det du vill höra. Exakt. Vi säger ja, den andra killen säger nej. Vad tror ni andra då? Finns det någon bra connection mellan Matilda och... Jag tror faktiskt att det kan vara en matchning idag. Mm. Faktiskt. Ja, men ja. Visst, Angelo, han är ju karismatisk och... Mm. Jag tycker att Carl också är karismatisk, för att inte glömma Carl då, men... Bro, de sitter och säger det här framför hans stackars ansikte. De här, de vet inte, pumpar upp varandra. Ja. De har väl sett Carl, han bara. Det är stackars men de, Carl. Men det är synd om han. Jag tycker bara det kommer bli jobbigt, för det kommer synas i allas ögon. Ja. Att det har hånglats och bytt saliver. Nej, Carl, han kommer komma hem. Alltså, när nej, han är utbytt nu. Nej, alltså exakt. Han finns inte längre. Hon kommer komma hem och hänga sin jacka över honom. Ja. Det är det som kommer hända. Hej, det är det som kommer hända. Tyvärr, han blev så där utbytt. Han kan inte tävla med Angelo. Kolla, nej, det går han är gladiator för sig. Det går inte. Han gör en revision i Excel-ark. Ja, ja, och Angelo, han svingar med svärd. Han jobbar i Fortnite. Han sitter, skickar faktura på något. Angelo, brorsan, han kommer att trycksmacka på höger och vänster. Ja, det är det. Tack, Pontus. Det är en jobbig situation. Det är en jättejobbig situation faktiskt. Då kommer de ju. Nej, men se på fan. Wow. Vad har ni gjort då? Berätta det mesta. Berätta det mesta. Ja, men vi har varit på tequila-provning. Oj! Vi har druckit tequila. Mm. Och sen så... gick vi gå på en eldshow på stranden. Så att det var så här, bara vi på en strand. Ja, hon håller inte tillbaka. Nej, hon säger inte ännu mer. Ja, sen det kom fåglar och kvittra och havet det skällde ner oss. Alltså, jag tror hon skulle tona ner det här. Nej, det var fett mycket sand och sådär, jobbigt. Men jag bara, det var där, jag var skitkåt, han var fett sexig. Alltså, det är det Carl hör. Alltså, hon hypade sönder den här dejten. Och sen det kom eldshow, det var bara vi där, ingen annan. Och sen, ni fattar ju själva. Alltså, det enda som fattas det är att hon ska beskriva deras hångel i detalj. Ja. Det är det som saknas. Exakt, hon bara, Angelo gjorde det här, och jag gjorde det åt andra hållet. Det var jättevackert. Vad tycker du, Carl? Ska vi visa Angelo hur vi gjorde det? Så att de kanske får en bättre, tydligare bil. Och eld och allting. Ja, det var riktigt lätt. Det var jättemysigt. Mycket show. Mm. Vad kul. Så riktigt bra det. Det är nu Lloyd bara, har du hånglat? Kul! Ingen skål här, inte, nej. Men, nej, men du kan få ta mitt vin här. Någon kyss? Men kanske blev en och annan. Kanske. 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 Oj, det är grillning direkt här. Ja, men det blev så stelt så. Oj, oj, oj. De svarade inte riktigt ja eller nej, men det lät ju som att de hade gjort det. Och då såg jag direkt att Carl, han blev väldigt svettig. Men Matilda, är du nöjd med din dejt idag? 10 av 10. Mm. Är det så? 10 av 10. Levererade Angelo idag? Ja, levererade. Det var topp 3 bästa dejter faktiskt. Men det räcker, brorsan. Låt han åtminstone komma hem och normalt liv den här Carl, brorsan. Jag har redan utstått tillräckligt. Topp 3 bästa dejten i mitt liv. Bro, alltså, den här Carl, när
han ska sova i natt. Bror! Han kommer sova med en sten här. Nej, Karl, han kommer vilja ansiktet ute för Pantamera. Du vet, de trycker upp burkar. De bara recycling, jättebra. Nej, nej, vad har han gjort henne? Han måste råna henne något. Skicka honom mina maskinpressen där de har sönder bilar och grejer. Alltså, vilken pulverisering. Stackars tjono! Okej, Karl. Vi önskar det. Om du behöver prata med en psykolog, vi kanske kan koppla ihop det med någon. Vi kan koppla ihop det med någon. Flera kanske. Från olika vinklar de kan hjälpa dig. Så du får expertis. Ja, för fan. Vad säger man på spanska? Dose. Jag vill inte såra Karl, men Angelo... Det är ju någonting annat som sätts igång här. Vilken dejt. Vilken fucking dejt. Alltså nu vill inte jag vara den som är den, men den här dejten, brorsan. Alltså antingen Angelo, han gjorde en sån här på henne. Så kommer det så här, jag bara, Angelo, jag vet inte vad han har gjort, tuttat i henne. Eller så, jag vet inte. Vet du vad jag tror? Jag har mycket, mycket rimlig teori. Angelo, eller det här programmet, det är liksom, de killarna och tjejerna som finns, det är det utbudet som finns. Vilket betyder att om du tycker den som är bäst av alla, hon tyckte Karl var den bästa. Det behöver inte betyda att han är den bästa i världen för henne. Nej. Ribban blir automatiskt lägre satt. Så när Angelo kommer, som är mer hennes vibe, då det blir allt för höjs. Det är som att du ska ha ätit ett kalops i 3 veckor. Sen någon ger dig wagyu beef. Det är wagyu beef kommer vara ännu godare än vad den är. För att du äter fucking finsk mat. Men och så är det ju. Men det som är nice för... Alltså i det här fallet är ju att så här, visst... Hon verkar ju digga honom som fan och vice versa. Men hon också går och pratar om honom så här till alla. Alla kommer bara, ej, vad är det med Angelo? Vi borde kanske testa, ta en liten provbit. Ja, kolla under motorhuven vad som den är. Lämna tillbaka honom sådär. Lämna tillbaka honom, du är nöjd inom 30 dagar. Ja, men alltså, det känns som att Angelo, han den där trojanska voodoo... hästen som rullar in. Han gör voodoo-konsten på fallet. Ja, men frågan är bara Carl, den där bilkraschen han har varit med om, överlevde han eller? Nej, vi finns här för dig Carl. Det är inte okej. Okay. Han är patient som ligger i respirator. 100% stackar. Jättepositivt överraskad. Jag visste att vi skulle ha kul, men att vi ändå så här... klickade på det sättet. Alltså, där tog jag med storm, liksom. Oj, jävlar. Vad mysigt. Det har hånglat. Ja, det har hånglats. Det är mysigt. Det har hånglats. Och det känns bra. Ja, absolut. Hur mår det? Är det bra då? Fan, vad är det så jävla grinig för henne? Jag har ju bara snott din tjej! Jag älskar att han bara... Fan, är du grinig? Är du grinig? Är du grinig? Ja, det där är riktigt... Jag vet inte vad horunge beteende kallas det. Brorsan, låt han vara. Du har precis snott hans tjej. Ge han något att dricka. Säg, plenty fish in the sea, borde han säga. Men alltså, kom, är det riktigt sånt där? Han bara, är du grinig? Kom, han bara... Han är helt apatisk, stackar, kolla. Hans själ har vandrat ur hans kropp. Däremot, jag måste ändå säga att... Alltså, Angelo är ändå skön som... Alltså, han hade kunnat vara sån här, att det blir så här rivalitet. Och han är såhär, är det grinig? Är det... Alltså, det är ändå kul att han håller på Ja, men jag tycker det finns... det här är ju inte det schysstaste. Nej. Han borde bara, fan, sorry bror, jag vet, det är ett spel, du vet, det är för alla, lalla. Hoppas vi inte har bad vibes. 100%. Istället, han bara, fan, är det grinig? Han är sån här wet willy på honom. Han bara, ska berätta om vad hånglar var grym. Har jag Karls hånglat? Nej, jag tror inte det. Fan. Men jag tror också så här, han vet ju inte vad de har gjort och hur han känner. Han har bara kommit in och gått på dejt samma dag. Och gått på avslut. Så han fattar väl inte att, att han är typ kär i Matilda. Det är väl det som säkert är problemet också när han beter sig så här. Beställa vem? Beställa vem? Vi ska snacka om det. Självklart hade jag själv velat gå på den här dejten med Matilda. Vi får se om även Matilda bara tyr sig till Angelo nu. Men hon har även sagt att man inte ska binda upp sig så fort. Så vi får bara se hur allting tar fart, om vi kommer jaga samma tjej här eller inte. Oj, nu kommer Malin. Kom. Men gud, vad är det nu? Hörrni, som ni märker är ju Lloyd inte här. Jag har pratat med honom. Och vi har fattat ett beslut att han kommer åka hem. Va? Det kändes jävligt tungt och tråkigt att Lloyd har åkt. Alltså så här, jag förstår honom.
Men varför har han åkt hem? För att Shulu, ringde han någon från grabbarna i Grys? De har säsongen börjat, vad är det? Nej, men brorsan, han fick inte till det med någon. Han var i samma sits som Simon. Men ändå, jag tyckte ändå att så här, han... Alltså, han bidrog ju fett mycket. Ja. Jag fick en bättre bild av Lloyd. Ja, här. Alltså, han kom och gjorde revansch, Neck Nemo. Det ska ja, jag, alltså, jag tyckte han var mycket skönare här ja. Än vad han var i Bachelor. Bachelor. Bachelorette. Ja. Men fan vad tråkigt att han drog hem. Ja. Jag tyckte han var så jävla uppfriskande. Han är riktigt skön. Ja, du hungla! Alltså, han är riktigt karaktär. Sjungla! Sjungla! Nej, han var fan skön. Alltså, ja. Varför? Fan vad tråkigt. Han kanske borde ha i podden. Han var fan rolig. Han var shit, rolig. Shit, det hade varit... Ja, faktiskt. Nu när du säger det. Alltså. Jag måste också bara säga, nu Simons allians, den sprack. Hennes livbåt. Nej, alliansen, den sprack precis. Ja. Denna morgon startade med att Lloyd hade åkt hem, men jag kände lite på mig det innan jag gick och la mig igår. För att jag tycker att han har varit lite down de senaste dagarna. Och mår man inte tillräckligt bra så är det bra att man åker hem. Så för honom tar den här resan slut nu. Men det gör han inte för er. Så vi blickar framåt. Och idag så tycker jag att ni ska gå och smörja in er med ordentligt med solkräm eller olja eller vad ni nu gillar. För sen väntar för hela gänget en dag på stranden. Så njut av det och njut av tid tillsammans. Så ses vi snart igen. Okay. Härligt va? Ja. Yes. Toppen. Vi ses hörni. Ha det bra. Playa a mi me gusta baila. Det känns helt fantastiskt att vara här. Äntligen en dag utanför huset. Lajan, lajan, lajan. Så jävla gött att vara här. Ha? Magiskt. Han är så jävla turist. Han är gött att vara här på en klubbse. Det är trevligt. Jag hoppas på att vi får vara på stranden, spela boll. Jag får vara mycket med Elin som jag har varit nu alla dagar. Han här kommer få sitt hjärta krossat. Ja, han också. Han helt är helt låst. Han är för toffel. Han är helt låst. Alltså, det är liksom oskärmigt. Ja, men också så här, han är så här, det känns som att han redan har, vet du, stadgat sig så snabbt. Ja, det har gått 3 dagar brorsan. Han måste ändå också vidga vina. Alltså, jag tycker det är fint och jag tycker det är gulligt. Ja, absolut. Problemet men inte är, i det här formatet. Brorsan, han kommer kväva henne. Ja, och han kommer bli sönderkrossad också. Ja. Han och Carl brorsan, de kommer dela ut servetter till varandra. Nej, alltså det kommer att sluta illa för mig. Ja. Plus att jag får känslan av att så här, Elin kanske är mer open-minded ja, i min känsla. Och öppen för förslag. Exakt, han är helt låst på henne. Ja. Hur har det gått? Eller hur känns det? Alltså, intensivt. Kolla han också, han har börjat. Direkt, han fortsätter på nästa. Det var som att han kommer gå till varenda en. Nej, han är smart också. Han skickar ut de andra med en boll. Han sparkar ut havet. Han bara, gå och simma dit. Jag ska bara hämta en grej. Sen han tar den. Han bara, sen, alltså, den här posen då ligger ja, han ligger alltså, helt knullredo. Han har sprutat. Du, vet du vad han har? Det finns ju glidmedel. Ja. Men han har säkert en sån här glidmedelsspray. Du vet, han där. Ja, nej. Så han kan göra den här hålen. Och hala så var det. Han kan slinka in här och där om du förstår vad jag menar. Jag har varit fang på ganska direkt programmet. Så länge man får team med alla. Ja, det är ju viktigt. Det har inte jag fattat. Nej, har du inte. Han vet också exakt vad han ska säga. Han är så jävla hal. Han, alltså, det är nice att du hittar någon. Om man, för han vet, hon har inte fått tid med alla. Om man får tid med alla. Ja, exakt. Men då har du inte det. Ja, men då ska du få det. Kom här. Exakt. Så här i hal. Han borde skriva det. The Game is Stockholm Sweden Edition. Han är för bra för det här. Oscar också. Oscar. Han sitter och ser allt hända i realtid. Han sitter på Abidabänken nu. Och kollar hur Christian gör sina sköna överstegsfinter. Åh, stackar. Alltså, jag litar på Elin. Absolut. Men man vet ju aldrig. Alltså, jag vet inte. Jag har inte känt henne så länge. Men min känsla är ändå bra. Men samtidigt, allt kan hända här. Och ens huvud här inne kan ju bara vända totalt också. Men det är öppet för att träffa fler så här, eller har du liksom bestämt dig själv? Eller? Nej, jag har inte alls bestämt mig. Nej. Men finns det någon annan du känner nu i huset som kan vara intressant? Eller? Han vet exakt vad hon kommer svara. Han har lobbat upp alltså, det här. Alltså, han är så skicklig. Ja, jag är imponerad. Men jag tror också att ribban är väldigt lågt satt av de andra killarna. Han har fotbollsskola med de andra gamla. Ja. Han har ställt upp koner. Han bara springer så här. Ni var jättebra på Gud. Ni var jättebra. Fortsätt. Ja. Och de här, de är så här. Och kittar någonting. Nej. Och han vill. Han kan göra bicykleta i krysset. Ja. När han vill. Ja. Alltså det är nästan som att han har suttit och tittat på programmet innan han gick in. Mm. Och vet exakt vad som har hänt. Och lagt upp en ondskefull plan. Och han ska splittra alla men det är som att han har gått Bachelorette High School of University. Sen han har gjort så här pi gånger roten i arslet. Så han vet.
Han kan den här formen. Det är enkelt. Han har blueprint. Nej, han är som en apparat. Han vet att om man gör så här, då din rygg blir bra. Och han vet exakt hur han ska knäcka till de här ryggarna. Och de här, de faller. Alla springer in i hans... Det, vet du vad som är gratis? Vadå? Osten i råttfällan, brorsan. Det är det enda som är gratis. Och Angelo, osten i råttfällan. Vänta bara. Ja, du. Ja, men bra. Det börjar där då. Alltså, det är perfekt. Det här är mitt ställe liksom. Det är perfekt ställe att ragga på. Kolla hans hår. Det är jävla stöttande raggan, brorsan. Han är Aquaman, brorsan. Han är så upplagd alltså, för det här. Det här är definitionen av en strandraggare. Ja, det här är mitt ställe. Perfekt att ragga på. Alltså, den här killen, vet du vad som fattas? Vadå? Att han säljer dykarkurser. Och han har halsband med hajtan. Det är det enda som fattar. Då han har hela ristret den här. Han har hela ristret. Det är fullt upp här alltså. Vad gillar du för typ av tjejer då? Ja men en... Brorsan, vad är det här? Han har redan, han bara, next, jalla. Han har gärna som kösystem med den. Det vad är det? Han bara... Du hade foltat på den där. Han bara, din är nummer 38. Nummer 38, lucka 3, tack. En tjej som är liksom en kvinna som är liksom självständig, självsäker. Kolla på de här. Någon som tar för sig. Han säljer in allt på henne. Ja. Någon som är kvinna. Han har skräddare sitt TED-talk till varenda tjej. Vet du, han är den här, vi anpassar oss efter dina behov och önskemål. 100%. Han är för bra för det här. Han är för bra. Det gör jag. Kör då. Nice. Är det du? Sjukt. Ja, jag visste inte. Vad sjukt. Det är sköna brudar alltså. Men jag bygger ju Matilda så fan. Och sen skulle jag säga Bella och Emmy. Jag snackar med Emmy inne i huset ganska mycket. Vad tror du om intresset för Andrew då? Mm, det tror jag. Han verkar vara öppen och prata med alla idag. Ja, verkligen. Han tar för sig. Det ska bli lite spännande inför kommande rosceremoni om vad som kommer hända. Om det kommer komma fler killar eller om det kommer komma fler tjejer. Men just nu ser läget ut att det är killarna som väljer. Hallå! Hallå! Det kommer en tjej här borta! Vem är det här? Han var med brudar! Exakt! Han gör nu bra med den här killen. Nej, alltså han är för, alltså för skicklig. Mitt namn är René och jag jobbar med i Kristoffer, Sias och Christians säsong av Bachelor. Snyggt. Den här snyggt. Också. Fist bump. Jag är glad att du är här. När jag kom hit så tog du mig med storm. Det var, du stack ut direkt. Och det för att du är otroligt vacker. Men också för att du är så otroligt härlig som person. Därför gör du väldigt, väldigt ont att säga att jag inte kan ge dig min ros. Jag åkte hem precis innan sista rosen. Så jag lämnar ju tyvärr Grekland utan kärleken. Men nu hoppas jag hitta den här i Mexiko. Jag skulle absolut säga att jag är revanschugen. Jag tycker det är jättekul att jag har fått en till chans att hitta kärleken här. Så den kommer jag absolut ta tillvara på till 100%. Efter ett tag när vi varit på stranden så ser vi att det glider in en tjej med en boll i handen. Så att man tänker först att det här är nog en väldigt sportig tjej. Hallå Annie! Hej! Jag tror att det är Cave som blev mest stressad över att René kommer in. För att jag har hört att de har ett litet förflutet. Hej på det. Hej på det. Så vet jag inte hur seriöst det förflutna är. Men jag tror han blir stressad. Hej Michelle. Hej René. Och jag tror kanske att Michelle då kommer bli lite orolig. Det är så här att jag tänkte sno med mig lite killar. Jag tänker att jag vill ha lite singeltid med var och en av er. Så en lite speed dating. Jag tycker det är skitcoolt att hon kommer in här, stampar in med värsta självkänslan och bara tjena, jag tänker ta alla grabbar en och en på en speed date. Cool jävla brud. Jag gillar henne redan. Välkommen till Mexiko. Tack så mycket. Har Mexiko behandlat dig väl? Det här ska bli intressant nu. Ja, hur han är. Ja, för att Elin var med Angelo och hon var så. Jag är öppen för allt, jag vill gärna vara singel. Det var typ det hon sa. Och jag tror att han kommer vara raka motsatsen. Han kommer säga att vi ska gifta oss, jag planerar tre barn. Man får ju den känslan, men det ska bli kul att se nu i sanningens ögonblick för hur han beter sig. För han kan också vara så bara, vi får se, jag vet, jag är öppen. Alltså, man vet inte. Alltså det var ett jävligt speciell resa. Nej, jag ska inte vara så. Så länge hon håller tassarna borta från Mikko så är jag nu.
Jag vet inte om tjejerna känner sig osäkra nu. Filippa la gärna en hand på min axel och ja, men det känns ju såklart för dem när det kommer in en till tjej. Jo, men vi känner varandra. Hon blev ju min närmsta tjej där inne mot slutet. Oj, oj, oj. Vad är hennes typ? Alltså det är ändå svårt att säga. Nej, men alltså det är en frisk fläkt där inne. Så det är bara kul att hon är här. Hon är jättehärlig att hänga med. Hon är glad, sprallig, bjud på sig själv och väldigt liksom så vacker. Så att jag tror att de här killarna sitter i liksom riskzon för att bli förtrollade, för att hon är ju fantastisk. Hon har en grej, hon kan förtrolla killar på ett sätt. Men i nuläget så står jag i par med Filippa. Men alltså jag vill liksom inte sätta, även om vi har en fin connection, så vill jag inte sätta stämpel på vad det är vi har. Det där är också intressant, för han var helt förtrollad av Filippa när hon kom in. Alltså jag är rädd för att hon kommer ta Kristoffer ifrån mig. Ja, men jag hörde det, att det är ett kärlekspar redan nu. Ja, exakt. Det är bara fan också då, vad bra. Ja. Till att bunten är kära. Du ser ju bra ut, det kommer inte vara någon problem. Jag tycker Renée ser fett bra ut. Alltså, så här, och hon är skittrevlig, skön energi. Så vem vet, vi kanske får lite mer tid här och kan lära känna varandra lite så. Får vi se vad det leder till. Vart har du ditt sikte inställt? Ja, men jag håller på att avge det lite nu, tänker jag. Är det så? Så att gör du bra ifrån det här, så kanske jag sitter inne på det. Det ska bli spännande att lära känna Renée här nu och se om man kan få någon kärleksrelation till någon här. Det har väl inte blivit så för min del ännu här riktigt i huset, så att vi får se hur Renée är som person. Fan vad fint. Ja, det här har vi gjort förut, Jön. Vad sa du? Det här har vi gjort förut, ja. Vi har gjort det förut. Hur är det för dig än så länge i paradiset? Jo, det är trevligt. Det är trevligt. Ja, men det är det. Det har varit jävligt nice faktiskt. Men hur känns det att jag är här då? Men det känns så kul. Ja. Det ska bli trevligt. Det ska bli trevligt. Ja. Det här är varje konversation mellan två ex som inte är intresserade av varandra. Ja. Eller, alltså någonsin. Alltså, jag stötte på mitt ex för typ alltså några månader sedan. Och det var verkligen så här. Ja. Ja, är bra? Ja, det är bra. Ja, men annars då? Ja, bra. Ja, vi ses. Nej, ja. Hej då! Ja, där är väder och vind. Ja, det är så jävla onajt, tycker jag. Nej, men fan, det är kul att se dig. Det var ett tag sedan nu. Det var ett tag sedan. Ja. Ja, sen då? Bra. Annars? Ja, Kyle, vi har ju dejtat innan och vi har haft det jättebra och så. Men det är inte så att jag är supertaggad på att utforska det mer, så att säga. Nej, men det är kul att se dig också. Ja, absolut. Vad bra. Vad bra. Vad bra. Alltså det som vi hade var ett tag sedan och det är absolut 100% över nu. Så jag är redo för att dejta. Det var jättekul att få prata med alla er killar lite kort. Men jag ska också fortsätta kvällen med en kille. Brorsan. Om hon nu tar Angelo, då Angelo, det är någonting han har. Ja, men det är fusk. Jag tror inte produktionen hade tillåtit det. Jag tror att det kommer att dricka. Ge de andra en chans också. De bara, men jag kommer inte Angelo. De bara, bryt! Bryt dig! Alltså, men, alltså, han, alltså om hon tar Angelo, då Angelo, han är facit. Jag tror hon kommer ta antingen Kristoffer eller Carl. Tror du? Jag tror det är mer. Alltså, jag tänker på också så här. Alltså, jag tror, alltså, det känns som att hon gillar mer Svensson-hållet. Tycker du? Ja. Ja, jag vet inte. Jag tycker Angelo, han är väldigt universal. Han är en fjärrkontroll som funkar till Samsung, Philips, LG, vilken TV-apparat du vill. Så jag tänker faktiskt att jag ska fråga Carl. Ja. Oj, han så här. Ja, han är Carl, är det bakåt våld? Alltså. Men jag tror hon gillar det här. Hon vill ha en sån klassisk svensk gärna fast jobb. Fast kallas jobb. Kaviar. Jag tror det är det. Ja, jag tror det. Som jag har fått bilden av så verkar Carl inte stå med någon så nu ordentligt i alla fall. Så hej då och sen så går vi. Så tänker jag att då är så. Du vet vad Angelo tänker nu, va? Mm. Han vill längta att du ska sno henne ifrån honom också. Han bara, Carl, värm upp henne och se till när hon är tinat så jag kan hoppa in. Jag gillar inte att äta fryst mat om du förstår vad jag menar. Och parkera honom och låsa honom. Nami. Kolla vem som kommer här. Hallå, eller? Nu kommer de tillbaka från sin dejt. Alltså jag vill att ni ska förstå att i det här programmet, vi tar ju bara det roligaste. Så om det är någon dejt där två personer bara sitter och pratar, det händer inte kul, då vi tar inte med det. Och det är vår eminenta studieman Kevin som klipper upp det här, så ja. Vi har inte sett någonting. Nej. Men vänta, vet vi vad som ens händer på deras dejt? Förmodligen ingenting, för att Kevin har klippt bort det. Okej. Okay. Välkomna tillbaka. Tack. Hej. Hej. Hur har ni haft det? Jag vet jättebra. Vad har ni gjort för någonting? Vi åkte till ett ställe, typ.
Där så hängde det massa typ lykter och wow, grejer. Vad romantiskt. Varför ser han så jävla traumatiserad ut? Ja, det var lykter och det var skog. Du, för att han är skärrad. Ja. Han bara, sen tog vi taxi också. Det var en man som körde bilen. Har ni pussats? Nej. Kul att se hur det ser ut här också. Det är som en liten by typ. Ja, men vi visar dig runt. Här hänger vi och äter allting. Frukost, middag, lunch. Var det bra kemi, Karl? Ja, men hon är jättetrevlig. Fanns det kemi alltså? Ja. Kemi? Ja. Är det din typ av tjej eller sådär? Ja, men vad är det du säger? Alltså, visst, jättehärlig, jättehärlig tjej. Alltså. Vad kan du säga om henne då? Vad tycker du? Vad känner du? Är du mer nyfiken på henne? Vill du ha en till dejt? Eller känner du att du är klar? Liksom? Nej, men som jag sa, det finns massvis att lära känna. Liksom. Alltså... Jag missade att du sa det. Du sitter bara och funderar på dina frågor, eller? Jag får ju samma fråga om och om igen. Jag vet inte om det var svårt för att lyssna eller vad det beror på. Kändes det bra? Liksom skulle du vilja träffa henne igen? Som jag sa innan här, när jag sätter mig här, så sa jag att det hade varit kul att träffa henne på en ytterligare dejt. Ja, ah, okej. Okay, ah. Väldigt många vassa öron som vill höra svaren. Ja, men nice. Du får lära dig sen när man pratar. Så jag hörde inte. Vad fan, det var inte här du sa det. Jo, det var ju precis innan han fick samma fråga av honom. Då frågar vi den. Verkar att Karl har börjat sakta men säkert tröttna på det här nu. Ja. Alltså sakta men säkert, bägaren börjar rinna över. Och jag hoppas att de har säkerhet på plats när slagsmålet börjar. Ja, men grejen att alltså, jag förstår inte riktigt Karls beteende. För att jag tänker så här, han blir lite besviken för Matilda hit och dit. Men sen det känns som att så här, jag får inte en, jag ser inte en gnist hos honom. Nej men bror, den dog med Matildas hångelbeskrivning. Jo, då han kunde ha tagit tandemcykel med Lloyd och cyklat härifrån. Om man ändå ska sitta och göra den här sörjan. Jag tror bara att han, det är en lång väg för han att börja om. Alltså för först han blev gurkad efter att bada och gyttja med Elin i onödan. Sen han har all sitt krupp på Matilda. Sen det kom in en kjone med långt hår och tog henne ifrån. Så här fort. Han hade guld som blev sant. Alla kort han har spelat, alla investeringar konkurs. Det är som att han har fått SS och alla har fått färg varje gång. Exakt. Alltså han har fått zitch. Men det här är ju produktionen, det här är planerat attentat mot honom. De vill ju bryta ner honom. Nej, han i hopp om att han ska göra något helt fucked up. Men han är ju redan molekyler. Vad mer ska han bli? De krämar ut han så här. Det är vad de gör. Ja, det är som det där, du vet, när man har ett litet tandkräm kvar i tuben. Man rullar ihop den och pressar det de ut. Man pressar ut för att få en liten gnutta för att kunna borsta tänderna den sista gången. Jag lovar också att produktionen går till Anders och de hör idra lite extra man. Jävlas man, säger att han är dum och så. Jag lovar det. Det är mycket, det här. Allt det här är ett mänskligt experiment. Faktiskt, jag måste dock hylla hans blommiga skjorta. Den var väldigt fin. Ni hade väl litet förflutet? Ja, ett litet. Ja. Kanske också ute efter dig igen, jag vet inte. Efter mig? Ja, jag vet inte. Ja, men då får hon kan vara ute efter vad fan hon vill. Man kan inte få allt man vill här i världen. Sluta. Va? Men hur känner du att hon kommer in som... Men jag känner väl att jag vet vad jag har dig, så att jag inte... Hon verkar jättegullig. Känns inte som att du är så intresserad och så. Så att... Av henne? Ja. Inte dugg? Nej, men det känns... Jag har sagt det också. Ja, jag vet det jag säger. Kay säger att han är över det ner, men jag vet inte om det är hela sanningen. Så det är som sagt ett avslutat kapitel. Så frågan är nya kapitel. Vart kommer du liksom styra din historia? Min historia? Vi får se lite hur allting blomstrar upp. Ja, jag vet inte, folk är luriga, så är det väl. Man kan inte lita med någon. Är du intresserad då? Ja, det finns säkert att bygga vidare på. Ja. Alltså det är svårt och bara, man ser bara liksom en sida, man sitter och pratar. Men det som hon sa tycker jag väl passar in på någon som man vill träffa. Mm. Ja, så du får ju bedöma hur du känner och vilket intryck du fick och om du hur pass du litar på henne. Bro, vad har hänt med Karl? Jag känner inte igen honom. Nej, alltså Karl han har, det är när man har haft en livskris. Ah. Så antingen man finner Gud. Eller så, jag vet inte vad som har hänt med honom. Nej. Han har blivit, alltså, han har bytt skepnad. Han har blivit personlighetsförändrad. Han har blivit en annan person. Hans familj kommer inte känna igen honom när han kommer hem. Nej, alltså, det är någonting så här. Nu han behöver smida planer. Det är som att han kommer komma hem så här, istället för att gå tillbaka till sitt jobb på Fort Knox. Ah. Han kommer börja beckna hash. Ja, nej, han har blivit helt annorlunda. Alltså. Ah. Han är bortom räddning. Har väl mina misstankar om att hon kanske går och väntar på att någon annan ska trilla in här.
Och han också hjärntvättade honom. Ja, nu han är mycket impressionable. Han är sårbar. Ja, han är jättemottaglig. Han tar till sig alla de här grejerna. Ja, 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 ja. Nej, jag frågade faktiskt om det var någon som hon hoppats på att se. Och ja, då sa hon nej. Ingen som inte är här nu? Nej. Okej. Okay. Ja, ja, men det lär väl visa sig med tiden då kanske. Nej, men jag tror att hon kanske hoppas på att en kille som heter Simon från min säsong dyker upp här. Nej, men jag har hört att hon kanske har fått lite tycke för honom. På hemmaplan, men vi får se om han kommer in. Det lät väl på den här speeddatingen som att hon ändå försökte få fram vem som, ja, men naturligtvis vem som stod lite oklar, vem som inte hade någon liksom klar partner. Och så valde hon dig då som ändå kanske är i ett läge att välja någon ny och fortsätta resan här i paradiset med. Han säger att jag ska vara lite försiktig med Renée eftersom hon kanske går och väntar på någon Simon från hans säsong som ska dyka upp här i huset. Ja, vi får se vad som händer. Samtidigt, det blir svårt, alltså det är svårt att prata med alla här också, för att till exempel när jag pratar med Filippa igår på stranden, vet, så Kristoffer, han kommer springa rätt fort. Ja, du har fått riktigt tid då. Ja, och jag satt här och pratade med henne, då kommer han också, så jag bara sätter sig, så han är lite vaktande. Ja, han kanske är orolig att ska komma någon och ta iväg Filippa i en armkrok liksom. Ja, får man chansen så tar man nog henne på dejt. Du hade gjort det? Ja, det hade gjort det. Hon är härlig. Bra, han gick från en snäll kille nu, han ska såra folks hjärta. Ja, nej, alltså han blev helt... Angelo skapade ett monster, det var vad som hände. Angelo gjorde ut sitt saltvattensbredd och så nu han blev helt personligt förändrad. Biffigt. Hej. Typ snacka. Du går runt och tänker på någonting. Nej, jag vet. Men det var precis som att du sa saker igår, bara för att testa mig. Jag tänkte så driva hon eller hon seriös. Nej, vet, men det bygger något i mitt huvud, du vet. Jag och Oskar pratade lite igår och kanske hetsade lite för mycket. Jag kommer inte riktigt ihåg exakt vad jag sa, men det var väl någonting i stilen att han går och tar det ner då eller något sånt där. För mig var det bara driv. Men sen så blev det kanske att det blev lite för mycket. För vi har ju den jargongen jag och han, så jag trodde att han tyckte att det var liksom kul. Så om du tycker det så... Försöker hon göra en skön mission abort nu? Jag vet inte. Alltså att stöta bort honom. Ja, men jag tror också grejen är så alla de här paren, det är ju inte den av alla i hela världen de har valt. Nej. Utan det är av det här smala. Och det som händer när du väljer någon för att du inte har ett annat alternativ, det är att förr eller senare verkligheten kommer ikapp dig. Mm. Och du inser att jag stör mig på det här. Och nu, faktum är att han är som en liten bebis. Och är helt ledsen och gråter för allt. Det börjar hon inse nu. Och då blir de tycker det. Och sen på det kommer in så här på löpande band män som är helt kanske redo att som är stridsklara. Alltså jag får känsla av att hon börjar få lite second thoughts. Jag tror alla börjar få second thoughts för att det är naturens gång när det är de här premisserna. Men jag kände inte att jag var seriös på min sida och jag trodde att du var med på den här lilla skojen. Ja, men det blev bara att jag tänkte. Det var typ som att hon var lite avundsjuk eller svartsjuk. Och jag tänker bara tillbaka på gamla saker med gamla relationer. När någon försöker skoja med mig. Och då börjar jag tänka mycket. Och det är klart att man blir lite osäker. Det var precis som att du sa saker för att få en bekräftelse. Så jag menar. Ja, men... Vad är det så? Nej, jag tycker att jag får tillräckligt med bekräftelse. Jag vill också ge lite relationstips här. Men får bara säga innan du ger relationstips. Ja. Han sitter med papper och penna. Ja. För det första, det styrelsemötet han har kallat till. Jag får känslan av att så här, han har så mycket hjärnspöken. Jättemycket. Alltså han liksom, han övertänker så mycket. Och det är något jag har lärt mig i livet, för jag är också en övertänkare, Oskar, exakt som du. Man ska nip it in debatt direkt. Alltså om du skämtar om något, eller du min tjej, du skämtar om något. Mm. Och det är någonting där jag bara så här, vad skämtar om, vad säger jag? Direkt! Säger jag, det är skitkul, men hörru, jag börjar få hjärnspöken där. Menar du så här eller så här? Mm. Okej då, kallas. Mm. Alltså, det gör så. För nu, han har gått och vattnat där. Han har fyllt vattenkannan i 24 timmar, så nu är det ett jättestort problem. I något som är värsta skitgrejen förmodligen. Alltså, jag tvivlar på vad jag... För att jag håller på att jag är avundsjuk, alltså vad är din... Alltså, jag frågar dig bara. Mm. Nu säger du att du drev. Mm. Men jag vet vad jag har varit med om förr, förstår du? Och jag tror inte att du är en sån. Men det, jag var tvungen att bara fråga dig om du är... drev igår eller var seriös. Jag orkar inte bråka med dig. Det är inget bråk. Nej, jag tycker om dig och du vet om vad jag känner för dig. Ja, men kanske du har ett störningsmoment och så kommer du bara hitta fel typ. Och så kanske du bara grubblar in dig i det och så känner du att du inte vill vara med mig. Nej, det är inte kul. Nu är du jätteosäker.
Jag tycker väl att i en relation ska man alltså vara så pass trygga med varandra som man ska kunna ha den jargongen med tanke på att det är den relationen jag och Oscar byggt upp. Ni har varit här i 4 dagar, vad fan menar hon? Jag fattar inte heller. Också så här, ska man ha jargong att så här, gå och smatta den där. Det är bra jargong där. I vilken relation är det en bra jargong? Erbjuda varandra till andra. Ja, det är toxic kan jag säga. Och sen så bara, va? Jag trodde vi skämtade. Ja. Det är klart, om du säger till mig, gå med henne, ta henne sen. Det är klart att man bara, vänta, va? När man har träffats i 3/4 också. Också den relationen jag förväntar mig att vi ska ha. Och nu då när han säger att han inte tyckte om det så blir det så här, då tycker inte han om en del av min personlighet. Så därför tar jag åt. Nej, hon gjorde sig själv till offret där. Ah. Och hon glömde bort också att när hon satt på stranden med Angelo, då hon var inte så Oscar-fan. Då hon var helt plötsligt öppen för redo och mer ready till min girl och jag vet inte vad. Men nu till och med, det är jargong. Frågan är hur mycket Angelos närvaro påverkar den. Impact. Ja, det är mycket intressant. Alltså kolla. Ja, jag tror att Oscar kände av att Angelo la in en skön elchock. Och han behövde få hjärnspöken. Och Elin kände väl också att Angelo, fan, jag skulle kunna tänka mig... Alltså, grejen är så här. Det var därför jag bara hoppas han väljer Elin på första dejten. Inte för att jag gillar det här, vet du, självskadebeteendet som kommer komma. Men för programmet. Oscar skulle ju bli helt sönderstressad. Och jag är inte så säker på att Elin skulle stå kvar vid hans sida. 100%. Så jag förstår inte heller varför nu de pratar om som att de har varit tillsammans i 10 år. Och hon är förkrossad för hon känner sig osäker. För jag får känslan av att om läget kommer, då är inte Elin helt otänkbar att hon kanske kan tänka sig promenera på andra sidan gräset. Nej, och inte nog med det, när Matilda kom tillbaka med dejten från Angelo, hon sålde in det som hon hade lagt alla sina besparingar i den aktien. Ja, ja. Hon bara, Angelo, vet du vad han gjorde? 10 av 10. Han rörde mig såhär, han kastade, ingen har rört mig sådär. Och det var ju som du sa, jag tror att det då de bara, vad finns det under den här motorhuven egentligen? Ja, ja, alla tjejer bara, vad gjorde han? Vad menar du? Alltså, det är Angelo, han kom såhär. Alla tjejer, jag tror alla blev lite betuttade av mig av det, att han blev osäker på mig för någonting som jag, alltså att jag är sån liksom. Jag tycker om det jättemycket, du vet om. Jag är glad att jag har träffat dig. Jag hoppas det fortsätter vara vi två här. Det här kommer göra sånt. Ja. Alltså i samma sekund som hon pussar honom nu så vet hon att det här är över inom loppet av en vecka. Ja, alltså man ser på henne. Antingen hon blundar, hon tänker på någon, något annat. Nej, det är någonting ena som har dött. Jag vet, det finns inte utrymme för att vara i fast relation och bara dra sig tillbaka i det här programmet. Nej. Det finns inte det utrymmet. Hej Malin! Hej! Oj! Är någon hemma? Och ni ser ju också att jag har vår lilla kompis med mig. Så jag tänker att ikväll är det återigen dags för en... Samma supé. Hörrni, jag hoppas att ni får en trevlig kväll. Ha det bra. Hejdå. Och samma supé, det är alltså den här middagen där de ställer anonyma frågor. De har högt tempo i det här programmet. Det är alltså, folk ska kastas under bussar. Alltså. Allt kan gå fel med anonyma frågor. Folk tar illa vid sig, folk tar saker och ting lite för allvarligt. Och hon också, brorsan. Mm. Hon är inte på det bästa av humör. Jag tror att det här kommer bli... Alltså jag tror förra den här Pandoras ask, det var uppvärmning för det som är idag. För nu är folk lite varmare i kläderna. Och Simon, hon har alltid i världen också sitta och skriva de här breven. Ah. Alltså vänta bara, hon har sett på håll och vet du det, läst av folk. Ja. Frågan är nog mer, vad kan gå rätt? Är ni redo? Filippa, känner du att Kristoffer vaktar dig lite väl mycket? Nej, jag känner nog att Kristoffer har dragit sig tillbaka lite grann. Och det hade jag faktiskt tänkt fråga honom idag. Att så här, vi var närmare liksom i början. Nej, jag har inte dragit mig tillbaka kanske. Men däremot, alltså, det har gått 3 dagar. Jag måste landa i mina känslor. Jag är trött på honom. Men där fattar jag inte. När Filippa kom in, du såg ju hur han blev. Ja, han var... Alltså han pratade på ett sätt som att han hade upptäckt nya organ i sin kropp. Hon förändrade hans liv. Nej, alltså han bara... Det var som att han hade alla känslor i sin arm. Sen är det plötsligt, han bara, it's a miracle. Och sen nu, han bara, jag måste landa... Det har gått 40 timmar sedan han hade den här utläggen. Han bara, jag är mycket osäker, det är inte rimligt. Alltså, jag fattar inte hur det kan gå så snabbt. Nej. Är det för att det är så... Alltså, jag fattar inte. Nu börjar han bete sig som att han har kalla fötter. Bara för att nu det kommer lite sköna gäris. Och då han ändrade sig helt och hållet. Och jag vill liksom... lyssna på mig själv. Och se vad det är egentligen det vi har. Jag känner kanske att...
det har gått lite för fort fram. Men det är du som har tagit det fort fram, din fucking mås! Alltså, det här är det sjukaste jag hört. Det har gått för fort fram. Alltså, han gick till henne. Han gick ner på knä för att han bara, tack för att du är här, sa han till henne. Han var desperat. Alltså, han tog fram alla sina värdesaker och la dem så här på bordet. Han bara, vill du ha mig? Vi tar mig. Han underkastade sig henne. Sen bara, det har gått lite för fort fram. Han bara, jag fattar inte vad som händer. När Kristoffer säger att han ska landa lite vad han känner så kollar jag lite extra på honom och bara så här, är du verkligen öppen för att träffa någon som mig som kan vara kärleken i ditt liv? Är du här för att skaffa vänner eller hitta kärleken? Jag är här för att skaffa en relation och kärlek. Han tänkte säga att jag ska skaffa vänner. Samma det jag kan säga det. Jag måste skaffa en relation. Det var inte ens grammatiskt. Jag hade skaffa flera, en relation. Det är trött på. Men också, vad är det han döljer? Det är som att han har gjort någonting. Ja, och så han kan inte ens ljuga. Nej. Han bara, ja det beror på hur du menar. Det är bra. Han börjar vackla som fan. Det är något som inte stämmer. Det här hade aldrig hållit i rätten. Läcken. Sen får det bli vad det blir. Men jag tycker att alla, och främst för mig själv, att vara öppen och träffa alla. Nej, han blev Stefan Löfven. Han sålde bort henne. Han bara, så med det sagt, Filippa, varsågod att träffa alla killar som vill dejta henne. Jag har ingen, alltså, han tog bort den här ringen från hennes finger. Som han själv satte på, som en fucking mås. För två dygn sedan. Han kunde bara chillat i början annars. Ja, exakt. Varför vill han inte chilla då? Då han skulle bara, han pratade och han bara, det hade känt så här, jag vet inte vad. Sen nu han bara, det är viktigt att alla träffar alla. Så med det sagt, tjejer, jag är tillgänglig för er service. Och kolla, nu är Filippa också. Det där betyder Filippa kommer också börja titta på. Hon kommer trötta på alla också. Men det är så sjukt hur alla... Det svänger fort det där programmet. Alltså, inte ens tango, det svänger så här. Men då kanske inte du ska slösa Filippas tid om det här för att skaffa kompisar och hänga med grabbarna. Men det handlar... Han vill väl lära känna alla liksom. Det är upp till var och en vad ni gör med tiden. Men jag är öppen för att träffa alla här och hänga med alla. Oavsett vad som händer på dejten. Alltså jag får ju typ en liten annan bild av Kristoffer under middagen med tanken på svaren han ger. Tankarna går ju. Full rulle i mitt huvud kan jag säga. Men jag fattar inte en sak. Vadå? Även om han nu tänker så här eller han vill bara förstå. Varför presenterar han det så? Varför säger han inte bara så här? Filippa är en fantastisk person och jag har haft jävligt trevligt med henne. Senaste dagarna har varit väldigt mycket. Och det är väldigt extrema... Ja, det är mycket intryck. Det är mycket intryck. Det kommer in folk och går ut folk. Och man tänker så. Man vet inte hur länge man själv kommer vara kvar. Men jag gillar det vi har och vi får se vart det leder. Exakt. Men man vet aldrig. Alltså, varför måste han bara... Filippa är en bra tjej. Men jag har insett att jag kan träffa alla andra. För att jag är inte... Alltså, man bara, vad fan? Alltså, han lägger sämst. Dubbelknut på sig själv. Ja, det är precis det. Han knyter ihop sina skosnören. Ja. Det är vad han gör. Nu försöker jag han gå. Jag fattar inte varför han gör det så krångligt. Simon. Vem tror du hade passat bäst som partner till dig och varför? Mm. Svår fråga. Nej, men jag hade väl kunnat stå bra med Mikko, tror jag. Mycket bara för att vi kommer bra överens. Att det är enkelt att prata. Och det är väl mest det. Jag delar gärna med mig av honom. Känner inte att jag behöver din tillåtelse här. Alltså, bror, de här två ska inte clincha med varandra. Nej, nej, nej. För de här kommer slå sönder varandra. Ja, exakt. Alltså, det blir fysiskt, det kommer bli slagsmål. Det kommer bli tills någon dör. Ja, det är fight till döden. Ja. Det är som i romerska tider. Och så. Ja, alltså, det är gladiator och spel. Mycket känner sig i kläm här, men det brukar oftast vara så. Toxic life wins. René. Vilka killar har du intresse för? Alltså nu har jag varit här väldigt, väldigt kort tid. Men jag har absolut alltså intresse för att lära känna de flesta här. Kom till pappa. Kom. Men jag skulle säga att den som jag har mest intresse för är Carl. När Rinja säger att hon har mest intresse för mig av de som är här just nu så tänker jag lite på vad Kayla har sagt att kanske väntar hon på någon som ska komma in. Så han är hjärntvättad nu. Hade inte Kayla sagt det där, då hade han bara fan vad nice, jag älskar henne, jag vill ha med henne hela livet. Alltså det hade varit helt annan jargong. Nu, eftersom att han fick sitt hjärta krossat av Matilda, nu han litar inte på någon. Och därför det blev den här... Han ska bli glad, det var kul.
Jag kan inte riktigt ta åt mig på vad hon säger faktiskt. Oj! Simon, varför vill du splittra starka par här i paradiset? What? Försök inte köra slalom nu, utan försök svara på frågan. Varför låter han som en gammal gubbe? Försök inte jag kan slalom. Svara på frågan istället. Alltså, nu Simon kommer fucka ur honom också. Jag vill inte splittra på några par, men jag tror att jag kom med tanken och intentionen om att få lära känna många olika människor och testa mig fram innan man kastar sig in i någonting. Min erfarenhet är att kasta sig in i någonting aggressivt inte håller i längden, och det är min erfarenhet. Så det handlar inte om att jag vill splittra någon, utan jag vill bara att folk ska vara lite mer öppna och vilja till att lära känna fler människor här inne. Och hon har ju en poäng. Hon ger ju brevettiga svar. Ja. Det är inte så att hon gör någon så här kaosgrej. Nej. Så. Hon säger bara rimliga grejer. Men det är också, jag tror att de andra som har en partner i det här programmet sitter, enda de tänker är hon är bara bitter för ingen valde henne. Mm. Säkert. Det är det de tänker. Säkert. Men faktumet är att typ det Oscar och Elin gör, det kommer sluta i bajs. Ja, ja, ja. För att det går för snabbt. Vad heter han? Kristoffer och hon den andra tjejen, Filippa. Bajs. Mm. Och det är ju det den här produktionen är fullt medvetna om. Ja, och de andra som har par och tycker att hon är bitter, det är inte så att det går så jättebra för alla de andra heller. De har också livskriser och får ändra sig och hångla med till höger och vänster. Som du gör så känns det som, finns det några som du tycker har kastat sig aggressivt in i någonting? Eller absolut, haft lite jag kan nämna allihopa om du vill. Du, Michelle, också Oscar och Elin, men jag får en liten annan varmare känsla av dem. Jag känner väl kanske att Mikko och Bella också lite aggressivt kastar sig in. Kristoffer och Filippa. Jag väntade en hel vecka, men ja, okej. Okay. En hel vecka? Är det så ni dejtar hemma liksom? Men när du dejtar hemma, umgås du med en person varje dag i en vecka då? Nej, men det är därför jag blir fundersam på varför ni tror att det är hälsosamt. Jag svarade på en fråga jag fick. Folk blev kränkta. Vilket dagisnivå liksom. Men jag tycker väl bara det egentligen blir jobbigast för att jag reagerar. Eller jag har mina känslor på utsidan liksom. Och det får ju jag ta skit för i slutändan. Jag känner också så här, jag är över 30 år. Jag vet vad jag känner om jag känner någonting för någon. Jag är inte 12 år gammal. Samma här, liksom. Så att jag kan känna av med en person ganska fort. Om jag tycker någonting annat så är det inte så. Jag är inte 12 bass liksom. Så nej, men varför känner ni er så attackerade för att jag uttrycker vad jag känner? Jag förstår inte det heller vad du menar. Känsla, ja, det är okay. Bara vad hon känner. Ja, men jag känner, ja. Men kan jag få säga någonting också? Jag är faktiskt lite trött på både du, Michelle och Kael. Ni är väldigt ute efter mig hela tiden. Va? Och, ja, hela tiden. Och hon har en poäng där också. Mm. Hon har en poäng. Så som han bara, men inte åka slalom då. Men jag tror att han ger tillbaka kaka för att hon var på honom på förra middag. 100, hon bara kallar han fuckboy-grej. Ja, exakt. Så 100%. Men... alltså så här, samtidigt som jag fattar vad hon menar, jag fattar varför folk kastar sig in i grejer. Och jag tycker bara att de har gjort det lite för hårt. Jag tycker folk borde testa någon och gilla någon, kanske inte gå och smattra alla andra, men lite mindre så här. Förstår du vad jag menar? Ja, men alltså vi är ju båda chockade av hur intensivt, snabbt och hur tvära kast är hela tiden. Men det kan heller inte vara en jävla swingersklubb. Nej, exakt. Men det måste ju finnas en balans. Jag tror att så här, om Simon är här och de är där, det kanske det är mitt emellan som är den bästa varianten. Jag tycker, alltså Simon tycker jag är för passiv. Ja, och på det så tror jag hon känner sig, alltså vad heter det när man blir nekad? Hon känner sig liksom avfärdad tror jag exakt. Också. Just. Jag känner att Kael, du känner hela tiden så fort jag säger någonting att det är någonting. Michelle, du snäser åt mig så fort du får chansen. Ja. Ja, om jag ska vara helt ärlig så fan ingen aning vad det där grundar sig i. Jag tycker att jag och Simon har haft en fin relation i huset. Jag har absolut inte känt att det har varit några problem. Men jag vill också flika in här faktiskt för att jag kom in hit samtidigt som er alla andra. Jag lärde känna alla killarna så jag har inte kastat mig in i någonting. Det har gått en vecka. Ja, och jag lärde känna alla killarna. Sen fick jag en dejt med Mikko. Vi fick en connection. Så att jag känner inte riktigt att det är befogat att du säger att jag har
aggressivt kastat mig in i någonting för att jag har lärt känna alla killarna. Och hon har också en poäng. Ja. För hon stod med de här strutsarna en efter en. Ja. Och den ena var mer socialt handikappad än den andra. Ja. Sen Henke Larsson Timbak kom och han kunde föra en konversation chalas. Ja, absolut. Och sen är det så här, programmet går ändå ut på, alltså de är inte där för att de ska liksom bli brevvänner. Nej. De ska gå på dejt, de ska få gnistor, de ska kyssas, de ska se om det kan bli någon Jenny romantis in the paradise. Ja. Så att jag menar... Det är det går ut på. Så att jag menar, någonstans säger så här, man kan ju inte ifrågasätta att folk ändå har blivit par. Nej. För då har de ju, det är därför de är där. De är inte där för att gå på museum. Nej. Jag kände att det enda intresset jag hade... Det är nu Angela bara, vänta, så. Jag har också hånglat med alla tjejer. Så du kan inte säga till mig att jag inte vet hur alla tjejer hånglar när jag sen väljer. Och förresten, jag väljer alla. Nej, nu ska jag prata klart. Det enda intresset jag hade var med Mikko. Jag gick vidare med det efter att jag hade lärt känna alla killarna. På en vecka där du känner människor. Jag håller med Simon. Alltså, ni kan inte på riktigt mena allvar att ni blir kära på 5 dagar. Ni är inte 12. Jag tror inte att par här är kära på riktigt. Men är det någon som har sagt att de är kära? Nej, det är inte heller det som är problemet. Vad måste folk bli kära? Folk kan väl bara ha det mysigt och nice. Jag tror inte att kärlek skapas på så kort tid. Jag tror att man känner en stark attraktion. Attraktion är stor skillnad på kärlek. Så här. Jag vet inte vad ni tycker, men om ni går på en dejt 5 gånger med en person, vet inte ni vad ni tycker om den personen då? Vi umgås dag och natt. Så att i en bubbla. Ja, men du kanske lever i en bubbla. Vilken bubbla? Vi är i en bubbla. Vilken bubbla? Detta är en bubbla, killen. Varför är det här en bubbla? Vad är det som är en bubbla? Herregud, jag fortsätter den här middagen utan mig. Jag går någon annanstans. Tack så jättemycket. Nej, jag pallar. Hon började ifrågasätta programmet och hon bara, ringer så vi borde gå emot produktionen. Hon bara, jag svär, delar ut det. Revolt. Revolution mot TV Vira. Vilket fucking omogna små barn alltså. Nej, hon kan vara för sig själv en liten. Hon behöver kolla ner alltså, herregud. Alltså varför också, det vaknade en babbebrud i Bella. Hon bara, vi gick där, vi fick connection. Och sen hon behöver kolla ner. Ja, exakt. Låt mig prata till punkt. Ha din tyst. Jag har inte pratat klart. Hon blev Tony Irving. Nej, hon fuckar ut. Så jag bara säger så här, drama queen. Alltså jag orkar inte. Älskande hjärtat. Ja, men är de efterblivna eller? Är de det? Andas nu. Hallå Simon. Men du behöver inte resa dig på att dra. Nej men snälla. Du, nej men du kolla. Du får ha din egen åsikt. Nej men Angel, du har inte varit här i 9 dagar. Nej, jag vet. Men jag förstår det. Vet du hur mycket påhopp jag har fått från de här människorna? Nej. Det är ett jävla påhopp hela tiden. Okej, men sitt ni här då och var 14 år gamla på ett jävla kollo. Okej, då måste jag också göra någon form av utlägg för det här. Ah. Jag förstår inte. I Simons fall. Varför hon ens behöver ta åt sig så mycket. Nej. Sitter och tycker att alla är alltså, riktigt grönsaker. Men om det hade funnits en kille till henne. Ja. Hade hon känt samma sak då? Kanske inte. Men oavsett vad. Hon behöver, alltså, jag tycker hon förlorar mer på att tagga därifrån. 100%. Sitt bara där. Ja, jag fattar. Men jag tycker bara att det är konstigt. Ja. Men jag är jätteglad för er. Ja. Att ni har det här. Men jag tror att det finns en stor chans att ni alla kommer vakna upp en dag och bara, what the fuck är vi på med? Det hade varit mycket bättre sätt att hantera det bara. Exakt. Ja, men by the way, det var jävla god majskyckling vår. Alltså, hon liksom ballar ju ur på folk istället. Alltså jag tycker bara det är så här. Hon bara, nej jag vet inte. Hon utstrålar ju tyvärr i allt det här också lite att hon är bättre än folk. Alltså exakt, alltså, hon kanske vet lite mer vad det funkar. Och hon är säkert smartare än alla de här människorna. Men det är fortfarande ocharmigt att lägga det i deras ansikt, exakt. I din tonalitet. Exakt. Så jag tror att det finns väldigt mycket saker där som kunde gjorts bättre. Inte att folk har så mycket förståelse för när jag uttrycker mig. Jag tycker ändå att jag uttrycker mig ganska lugnt, sansat och ärligt. Men jag börjar förstå mer och mer att folk här inne bara spelar ett spel och jag är ingen spelare. Ja, du ska inte låta folk påverka dig. Alla får ju ha sin åsikt. Fast det blir jättetydligt. Alltså, jo, jag fattar, det blir på. Det är jättetydligt att det finns ett agg. Och jag tycker inte det är okej när det är en öppen middag. Liksom. Jag tyckte ju att det var ganska tydligt att Simon fick ganska mycket pikar. Och ja, men det var många som tryckte på hennes knappar ikväll. Ja. Eller... Var är vi? Har vi gått vidare eller är vi på någon annan? Jag tycker vi ska gå vidare. Jag tar den här. Mikko. Ja. Yeah. Tycker du att det finns en tydlig kemi mellan dig och Simon? Är dina dörrar helt stängda?
tror han började äta det förbjudna äpplet som Eva Adam direkt när det kom lite sån här romantiskt. Ja. Vad, tror du att det finns någonting där eller? Bro, jag tror inte det finns mycket för henne här att hämta tyvärr. Är det så? Jag är hemskt ledsen att säga det. Jag tycker att jag och Simon har connectat på många plan och haft jättebra samtal. Och jag gillar Simon väldigt, väldigt mycket. Hon är en tjej som jag tror skulle vara bra för mig. Nu han börjar köra sitt sommarprat igen alltså. Du, varför? Han är också krånglig. Ja, säg vi är skitbra bröder. Ja, exakt. Simon, min fucking bror, jag älskar dig, det vet du. Ja. Vi ses på träningen eller någonting. Istället för att göra utlägget. Oh. Hon sitter på mycket kunskap och hon har en attityd och en ton som jag ser upp till. Jag tycker att hon utmanar mig. Men en kemi med någon är ibland tydlig och ibland inte. Och i det här fallet så vet jag inte om det. Bra, han är som alltså, med Henrik. Jag började gäspa. Jag började gäspa utan att tänka på det. Du är trött på det här. Så ingen vet vad som hände? Nej. Vill han gifta sig med henne? Eller är de vänner? Eller hatar? Ingen vet någonting. Ja, och det är väldigt tydligt och blandar lite tydligt. Och i det här fallet, jag vet inte. Så skål på er allihopa som kom. Vi hörs. Puss och kram. Vi bordlägger den här frågan. Det är nästa styrelsemöte. Ja, bro, det är som att hon vill bli stabbad alltså. Nej, de här kommer börja fäkta snart. Nej, vänta bara. Carl, om alla i huset stod utan partner, vem hade du bjudit ut just nu? Oj. Du är nog den som har varit på mest dejter. Ja, men jag har ju dejtat ett par stycken. Men... det är svårt alltså. Men jag hade kanske valt. Jag kanske valt Filippa faktiskt. Mm-hmm. Henne har jag inte träffat och henne har pratat med lite och vi har lite gemensamma intressen. Jag blev ändå lite smickrad och då blev jag så här, wow, okej, Carl, ska jag bjuda ut dig på dejt då? Kanske, så ser vi vad som händer. Men han sa ju ändå att vi har gemensamma intressen. Det är ju mer än vad jag har märkt, så att jag menar, kanske någonting att utforska. Då är vi framme vid sista frågan. Simon. Vilka stör du dig mest på i huset? Vad fan? Känner inte att jag ska besvara den frågan för att folk kan nog inte hantera ett ärligt svar. Så vi skiter nu i den. Okej, men då vet vi vilka spelregler som gäller. Att vi kan välja att besvara de frågorna. Hon vet också. Hon vet också hur de ska hälla den här bensinen. De här två, de kommer göra cage fight. Ja. Det kommer bli cage fight. Pay per view. Jag kommer betala för det. Jag också. Jag kommer bara sitta på frontrad. Man betalar $200,000 för sitt där. Ducka de andra. Jag orkar inte. Nej, men jag orkar inte. Jag orkar verkligen inte. Jag känner bara yes. Hur kul skulle det vara ifall allt är bara så här, allt är fantastiskt, vi har det så fint och underbart. Nej. Alltså nej. Det kan vara lite spiciness. Simon! Okej, Lobella. Nu kommer det komma en reaktion. Bra att du visar in ditt rätta jag. Fint. Alltså sluta, försök inte få mig till någonting som jag inte är. Tick, tick, boom. För att jag är ärlig och säger saker. Du är inte ärlig, Bella. Sen dag ett, du kom in hit så har jag försökt vara trevlig mot dig. Det här är fucking lögn, Bella. Vänta. Simon, kan jag få prata till punkt, eller? Fucking Karen, jag vet att du har haft ett intresse här sen dag ett, vilket jag fick. Och du... är lite svartsjuk i det kanske. Nej, det kommer det, alltså fysisk våld kommer utövas. Nej, alltså snart det är bättre att de har sig, så ska vi gå ut och slåss istället. Alltså istället för att prata. Alltså, vi kommer komma längre nu. Nu kommer Malin komma in. Hej allihopa. Här är boxningshandskar till alla. Exakt. Gör vad ni vill med dem. Okej. Okay. Men det är bättre att de bara slåss för de kan komma bättre överens om de slåss. Orättvist för att jag är en av de tjejerna som har gett dig mest och som har verkligen försökt känna dig. Nej, det är det inte. Det är Emmy. Det är 100% Emmy. Du tycker inte om henne, vilket du sa, men okej. Okay, ja. Ursäkta. Oj. Alltså, så här. Om vi ska vara fucking real, då kan du vara fucking ärlig liksom. Alltså snälla, lägg ner din fucking Karen attitude. Innan jag fucking sätter dig exakt där du ska sitta. Fattar du? Vad fan håller du på med? Det var den jag var ute efter och jag tycker det är så jäkla kul att det blev lite reaktion. Ja, hon också, Michelle. Ja, hon är domare. Hon är, vet du, guilty pleasure. Hon är där som bara, hörde du vad hon sa om din mamma? Abba! Nej, hon är hypare. Ja. Okej.
försöker inte skapa någonting som inte existerar. Nej, men för att du känner dig hotad i din lilla relation som du har här. Min lilla relation, ja, din lilla du relation, önskar alltså. Att du hade med honom. Nej, men kom igen alltså. Lägg ner. Försök inte komma till något som inte är. Du behöver inte spegla din osäkerhet på mig, Simon. Det nej, det räcker. Nu räcker det. För att jag kommer fucking tappa det. Jag kommer tappa det på dig, Bella. Det räcker. Jag tror vi är klara för ikväll. Och så kan vi bete oss som vuxna människor nästa gång vi går på middag, kanske. Ja, men kul. Kul att ni ville komma. Fucking weak ass bitches, alltså. Vad är det som fucking händer, alltså? Nej, men alltså, det där är bara inte okej, alltså. Fucking skit, alltså. Alltså, grejen med Bella, hon är död. Hon är inte rädd för Gud. Nej. Alltså, hon vet ju exakt vilka knappar hon ska trycka på för att ställa till med det här kaoset. Mm. Så det här är ingenting, liksom... Hon vet exakt vad hon håller på med. Ja, hon vet exakt vad hon håller på med. Men Simon, alltså, tyvärr, alltså, hon går in i fällan för enkelt, ja, alltså. Och hon vet det, hon hetsar upp sig, hon äger upp sig själv. Ja. Slappna av! Om det här är inte så viktigt att det är värsta skitgrejen i en bubbla. Alltså, hon beter sig som att det är mycket mer än så. Ja. Slappna av bara. Ja. Och sen tror jag det är lätt för oss så här att sitta och säga. Ja, såklart, såklart. Men jag tänker bara att så här, i slutet av dagen, det är värre för Isabelle, Elisabella, om hon är, vad heter det? Alltså hon bara bryr sig inte. Ja. Det bara rinner av henne som en gås. Ja. Jag bara, jag fattar. Men du har du kollat hur du själv ber? Ja, du vet hur du själv ser ut. Är du nöjd med allting? Är du bra? Ja, okej, vad bra. Ja. Men då ska jag inte säga någonting. Ja. Jag önskar er eller alla. Och kom, din partner, du vet vad han gjorde, va? Jag ska inte säga någonting. Alltså bara sätta griller i hennes huvud istället. Ja. Istället för bara, fuck you, bara, weak ass bitches, jag kommer tappa det. För då blir det som att Isabelle blir ju vinnaren. För att hon fick ju henne att tappa det. Ja, Isabelle var stort. Hon vann. Ja. 100%. Och det blev ju ingen rosceremoni den här veckan för att Lloyd kastade in handduken. Ja. Vill ni se mer Bachelor in Paradise? Det finns länk i beskrivningen till 4 Play. Prenumerera på kanalen om ni inte har. Tryck på ringklockan så ni får notifikationer. Följ oss på Instagram med Anders Dolomina, Björnus Badre och Kevin som har redigerat den fan som han. Tack för all kärlek! Tack för all support! Och vi ses! Nej, vi ses! Mother Eiri, hej hej hej! Hej då! Okej! Okay.